I den här videon tänkte jag visa hur vi kan installera, ladda hem och installera Git och sedan hur vi med hjälp av Git kan klona ett repository på GitHub till vår dator. Så inne på hemsidan git.com kan vi gå på downloads. Och här finns då lite olika versioner. Vi använder Windows här, så vi vill ladda hem den senaste versionen. Vi kommer se väldigt många sådana här kommandon, git clone till exempel, som vi kommer använda oss av senare. Men låt oss trycka på download och vi tar den senaste 64-bitars versionen här. Så kör vi detta. Och då så trycker vi yes. Och här har vi då den senaste versionen, den här versionen 2.4.1 som jag använder mig av. Normaldestinationen är Program Files. Och det finns väldigt många olika, detta är kommandon som man vill jättegärna ha för att kunna skriva i kommandotolken har jag för mig. Om man vill ha ikoner på desktop kan man lägga till det. Ja, de andra ser väl okej ut. Så vi trycker bara på next här. Och sen next igen. Vim är en IDE, alltså en kodeditor för professionella programmerare. Jag har själv inte använt mig av den. Jag bara trycker next här som default. Detta är olika namn. Låter detta vara på standard också. Command line. Vi kommer skriva mycket kommandon i kommandotolken här. Låter det vara default också. Detta har någonting med nycklar att göra för mig. Samma sak här. Default. Default. Olika typer av stil på text antar jag. Default. Use mint till Git bash. Så detta är ett litet plugin som gör det lättare. Det vill vi ha. Man kan använda sig av Windows, men det vill vi inte. Här är det vad de olika kommandona ska göra. Egentligen allting här kommer bara vara. Vi ändrar ingenting. Det är flera möjligheter i den här installationen att customisa det på ett sätt som man vill ha det, men jag skulle säga att behålla allting på default är att rekommendera. Så, nu är då Git installerat på min dator. Det kan man också se genom att skriva Git här nere nu. Nu har vi fått tillgång till Git bash, Git cmd och Git, massa olika sådana här kommandon. Om jag nu går in på min GitHub, eller mitt GitHub repository. Så jag trycker på Sign in här. Detta är mitt konto. Då kan man se att jag har en del projekt här. Man kan titta på, om jag trycker här på min profilbild, på mina repositories, så kan man se att jag har lite olika repositories här. Och om jag vill hämta hem mitt projekt, alltså min kod och alla filer i mitt projekt. Då kan jag trycka på mitt repository. Och om jag tittar här, jag ska se om jag kan hitta det. Yes. Egentligen är det nu den här adressen. Om jag använder mig av denna adressen. Och sen så går jag in i CMD. Så skriver CMD. Jag gillar dock att skriva CMD i den mappen som jag vill ha. Så jag ska göra det lite längre här nu. Jag skapar en ny mapp på skrivbordet. Som jag döper till TLH-projekt till exempel. Om jag nu går in i denna mappen. Och skriver CMD här uppe i sökfältet. Då öppnar jag kommandotolken. Och så befinner jag mig inuti den här mappen. Om jag nu skriver git clone och sedan klistrar in URL-adressen till mitt projekt och trycker enter. Då kommer nu git att klona mitt projekt till
den här mappen på mitt skrivbord. Alltså det den gör är att den kopplar upp sig till GitHub för den här användaren och laddar hem detta projektet. Så nu kan vi se att här i den här mappen, här har jag nu alla mina filer till mitt projekt. Och jag kan nu öppna de här filerna med ja, den editorn eller det programmet som jag nu har skrivit det här projektet i. Det finns många andra sådana här typer av projekt som man också kan ladda hem. Låt oss säga att vi liksom är inne på AI till exempel. Då finns det ett projekt som heter Stable Diffusion. Och då finns det 1111 och sånt där. Här för mig det var. Just det. Den här var väldigt populär när jag testade att göra AI-bilder för ett tag sedan. Så detta är ett repository av den här snubben. Och om jag vill använda mig av detta programmet, och detta programmet är en AI-bildgenerator, då kan jag på samma sätt här kopiera den här koden. För detta repositoriet, detta biblioteket eller detta projektet, det är tillgängligt för alla. Här kan man också se att det finns väldigt många användare som arbetar med detta projektet och hjälper till. Så jag kopierar adressen här. Jag gör samma sak, att jag skapar en ny mapp på skrivbordet som jag döper till Stable Diffusion, till exempel. Öppnar den mappen, skriver CMD här och sen säger jag git clone och klistrar in den här adressen. Nu så laddas det här projektet ner till denna mappen. Och detta är ett lite större projekt. Och som sagt var, det finns miljontals projekt som man kan vara en del av och hjälpa till, men som man också kan få tillgång till. Det finns jättemycket bra verktyg som de normala användare som med normala användare menar jag några som inte håller på med kod och konfiguration av datorer. Det finns jättemycket större projekt som man kan få ta del av som ännu inte har släppts till normala användare så att säga. Om det makes sense. Okej, nu har jag Stable Diffusion här då som jag har laddat hem. Och vi kan se, jag tror inte jag kan starta den nu för det här kräver lite andra. Men vi kan testa. Så om det var den här. Nej, precis. Jag behöver Python för detta. Men ville bara visa hur jag med Git kan ladda hem egna projekt. Men också andras projekt. Och detta använder sig av Git. Men det använder sig också av GitHub eftersom de här projekten oftast ligger uppladdat på GitHub. Och yes. Så det här kommandot git clone, det är värt att komma ihåg. Så git clone och sedan då det repositoriet som man vill klona. Så yes, hoppas detta förklarar lite grann om hur man kan installera Git och sedan också hur man kan använda det för att hämta hem olika projekt som man kanske vill testa eller arbeta med. Tack så mycket!